dėlioju tas mintis, nu man tai būtų sunku įtikinti vaiką, kad reikia, nes aš tikrai netikiu, kad reikia. Men måste man verkligen besöka skola? Är du helt säker? Eftersom just nu när jag sitter här och funderar, då tror jag inte själv på det. Dėl socialinio aspekto, tai varför måste ett barn gå till skola? Är det därför att det är vanligt socialt, alltså som ser utifrån sociala aspekten? Nej. Nej. Alltså det finns inget sånt måste, att barn måste gå i skolan. Nėra tokio privalu eiti į mokyklą, prievolė eiti į mokyklą. Men oftast finns det ett regeringsbeslut, och framförallt i en demokrati så är ju alla som är med och röstar eniga om att man ska ha en skollag som säger att alla barn ska gå i skolan. Bet dažniausiai tai yra vyriausybės sprendimas, kad vaikai tam tikro amžiaus turi eiti į mokyklą, o mes už tą vyriausybę balsuojame. O į Sverige yra så, at det skolan är till för, det är bara för att vi ska bli svenskar. Švedija yra taip, kad mokykla yra tam, kad mes švedai taptume, nu va, kabutėse švedai. Det är därför att alla ska ha fått samma information. Tam, kad mes visi gautume tą pačią informaciją. Alltså alla ska lära sig att läsa och skriva och räkna och få all den formen av information som är detsamma över hela landet. Det är till och med centrala prov för att bevisa att alla barn har fått samma information. Tam, kad visi gautų tą pačią informaciją, pavyzdžiui, visi išmoktų skaityti, visi išmoktų rašyti, visi išmoktų skaičiuoti, ir netgi yra sugalvoti tie centriniai egzaminai, kad būtų patikrinta, ar visi tikrai tą informaciją turi. Bet žiūrint per vaiko interesų prizmę, ne per vyriausybės. Men om du inte ser genom regeringens syn. Ar būtų teisingas sprendimas ieškoti alternatyvų, galbūt atsisakyti nuo tų tipiškų kažkokių mokyklų, nežinau, skaityti galima paprastai išmokti, kad ir tuose pačiuose namuose. Kan du kanske veta att några andra alternativ som till exempel inte låta sitt barn gå till skola utan lära kanske läsa hemma? Mm. Alltså, återigen så har jag ingen aning om hur er skollag ser ut. Aš neturiu supratimo, kaip čia Lietuvoje atrodo mokyklų įstatymas. Men i Sverige är det så att om du är en förälder som inte av lagen får tillåtelse att undervisa dina barn hemma, så tas ditt barn och sätts i ett fosterhem så att det går i skolan. Švedijoje yra taip, kad jeigu tu nesi kažkokio specialioje situacijoje, kur tau įstatymas leistų vaiką mokyti namuose, tai jeigu tu neleisi vaiko į mokyklą, tai kažkas tavęs atims ir globėjams atitės. O vien du endo undervisa ditt barn hemma, och inte får tillåtelse för det, då får du flytta till Finland, för där får man det. Men om du verkligen vill ta det, så kan du flytta till Sverige, för det kan man. Jag tror att det inte finns några statymer som skulle kunna göra det. Ja, det finns. Iki 16 apskritai privaloma mokinti, får man undervisa hemma, så finns det ju ingenting som säger att man inte kan undervisa hemma. Det är självklart. Det kan gå precis lika bra. Jeigu tu nori tą daryti ir tau leidžia įstatymas, gali tą daryti. I grunden så kommer hela skolsystemet att krascha, så att om 10 år så kommer det att se helt annorlunda ut, så att då är de här frågorna inaktuella. Ir jis sako, kad bet kuriuo atveju ta mokyklų sistema grius. Per 10 metų jinai grius ir tada visi šitie klausimai bus nebeaktualūs.